Idag är ju den 2 november. Idag har andra säsongen av Modus premiär. Härligt, äntligen. Och självaste huvudrollsinnehavarna kommer hit och berättar om den här serien. Följer ni Modus? Vi kollar på det. Ja, jag såg förra säsongen. Ja, vad tyckte du då? Det var bra för att vara svensk, om man säger så. Ja. Va? Är det, brukar svenska serier vara dåliga? Ja. Men sämre än de finska? Nej, men det är väl budgeten på filmen säkert som sätter stopp. Ja. Nu är den ännu högre inför den här säsongen. Ja. Då har man ju höga förväntningar förstås. Belinda Kinnaman har ju en av huvudrollerna. Hon kommer hit. Gillar ni henne? Mm. Alltså, hon är ju helt fantastisk. Jag hade henne som gäst på Nyhetsmorgon för några år sedan. Jag vet inte vad jag hade förväntat mig, men kanske så här svår skådespelerska. Och hon var ju... Jag var helt betagen i henne när hon gick därifrån. Då hade hon precis kommit hem från Sydafrika och simmat med vithajar i buren. Wow. Liksom. Ja. Alltså, det hade jag liksom, det fanns inte i min research alls. Jag var helt betagen i henne. Jag tror hon är svinbra på att simma och vara under vatten så här länge. Ja, just det. Hon fridyker. Ja, jag tror att det är så. Rekordet är så här 3 minuter och 50 sekunder. Det är alltså, helt är väldigt närvarande. Liksom. Men Henrik Norlén går inte av för hacker heller, som har den andra huvudrollen. Han är dessutom rätt bra i golf. Och Kim Cattrall måste jag ta upp också. Som är med alltså en riktig, liksom, alla har väl sett Sex and the City. Så att, ja, men förväntningarna är ju höga, minst sagt. Får se henne i en svensk serie. Exakt. Vilken precis. Roll hade hon i Sex and the City? Ja, men hon var ju Samantha, vet du. Jaha. Ja. Bitchen. Steffo avslöjade nu. Han har aldrig sett Sex and the City. Vad är det? Jo, det har jag visst, men jag kommer inte ihåg vad de hette. Okay. Själva de här. Gillar ni kladdkaka? Ja. Om den är kladdig. Ah. Den får absolut inte vara torr. Nej, men hur gör man då? Ja, men det är klart att den ska vara kladdig. Den ska inte vara inne i ugnen för länge. Nej. Det är grejen. Jag har gjort rätt många genom åren. Ett tips också. Ta en dubbeldime. Krossa den. Lägg ner i smeten så får du krokanten blir så att den blir lite seg. Och aldrig torr. Och lite salt också. Och lite salt, ja va? Dubbeldime, bra. Och vi nämner det här därför att vi är svenska mästarinnan för unga kladdkaksproducenter. Ja, 12 år gammal. Mycket, mycket imponerande.